Jag heter Alexander Williamson och vi ska åka nu med MS Gotland till Visby. Vi börjar med att checka in. Nu har jag checkat in och nu ska jag kliva bord på fartyget. På de här färjorna får du inte ha mycket bagage som helst. Så, du kanske måste checka in dem. Jag har stigit ombord och är dags att kolla in min kupé som är på det korta. Då kollar vi in kupén. Och det här är min kupé. Det är två soffor och ett stort fönster så jag kan kolla ut. Jag har också en tv-apparat så jag kan kolla på tv. Ett litet bord och skrivbord. Spegel. Krokar för mina kläder. Ja, och en hytttelefon. Och så kollar vi in toaletten. En ganska vanlig toalett. Med handduk. Handfat. Pappersmuggar. Och en dusch. Om cirka 3 timmar kommer vi till Visby och vi ska se vad MIFS att göra på fartyget. Är det så att du inte har kupé, då får du plats i sittsalongen. Sittplatserna är utrustade med lampor, eluttag, USB-uttag och radio. Det finns också en bricka som du kan fälla ner och ha din mugg på. Nu är det dags för restaurangen!
Vill du inte äta på restaurangen finns ett café. Nu är det sommar och soldäck har öppnat. Det finns ett bildäck ombord. Och nu är det dags att shoppa! Och jag har köpt lite gotländsk äppelmust. Ja, det är gott att dricka lite ibland. Och köpte jag en äcklig sak. Jag köpte lite lammskit. Är det gott med bajs? Ja, jag får provsmaka sen. Och nu är det så att vi kommer till Gotland om 20 minuter. Och då börjar städa kupéerna. Nu kommer vi till Visby och dags att kliva av. Glöm inte hämta bagaget också. Jag hoppas att du gillar videoklippet. Ge det tummen upp.
och prenumerera om ni inte gör det. Klicka i klockan. Gillar du den här filmen, se också när jag åker med Cinderella till Visby. Det här är Alexander Williamson på YouTube.